Lyssna nu, Sami. Jag skickade precis en bild. Gör ditt jobb nu. 10 år, Darko. I 10 år har jag gjort all skit i alla. Jag har gjort mitt. Du får fan ta någon annan. Vi hade ingen annan aktiv just nu. Ge henne luren nu! Tiden är knapp. Och vill du se henne igen så får du ta den till den avtalade platsen nu. Du, jag tänker göra jack shit förrän jag pratar med henne. Sami, du vet hur det här fungerar. När uppdraget är slutfört så får du se henne igen. Är det där vi är, Darko? Där vi använder familjen för att lösa våra konflikter. Där vi kidnappar varandras döttrar. Du måste själv ställa dig frågan. Om vi hade kunnat göra det här på ett annorlunda sätt så hade vi gjort det. Kom nu till den avtalade platsen, nu.